Stockholmsbörsen lätt uppåt idag efter väntat räntebesked och amerikanska börserna ser ut att öppna försiktigt positivt. Välkomna till Börskoll, det är onsdag den 25 september. Riksbanken sänker som väntat men öppnar för dubbelsänkning under hösten. Business Sweden spår måttlig tillväxt i den globala ekonomin. Och Truecaller, dagens förlorare efter att två storägare sålt sina innehav. Men vi börjar dagens sändning med snusbolaget Haypp Group som faller på börsen ner 6%. Det här efter att Stockholms stads tillståndsutskott har beslutat att återkalla försäljningstillstånd för tobaksprodukter i Sverige. Jag frågade Marcus Lindblad, ansvarig för juridik och externa relationer på Haypp, vad det här beslutet betyder. Alltså vi fortsätter ju att jobba framåt och fortsätter vara den ledande aktören för att förhindra försäljning till minderåriga. Och vi har ett starkt track record där med 100% compliance med att kontrollera åldern. Så att det här är ju en hantering i tillståndsutskottet som vi inte riktigt håller med om. Både hur det hanteras och vilka frågor man har tittat på. Och vi är committed, vi kommer att fortsätta sälja våra tobaksprodukter i Sverige tills det här är avgjort. Väl att notera är också att tillståndsutskottet som fattade det här beslutet inte var enigt. Det var två av fem ledamöter som var emot och gjorde en stark reservation mot det här, vilket också pekar på våra möjligheter i den övertagandet av beslutet till förvaltningsrätten och våra utkomster därifrån. Vad är det tillståndsutskottet har riktat in sig på då? Varför vill man dra tillbaka försäljningstillståndet? Huvuddelen är ju att man har tittat på hur vi åldersverifierar. Vårt sätt att åldersverifiera våra konsumenter var det den åldersverifiering som vi fick vårt tobakstillstånd på. Så att samma utskott har redan godkänt vårt sätt att åldersverifiera. Nu har man lagt till att åldersverifiering också bör ske vid utlämnandet. Alltså när vårt paket landar i brevlådan. Och där så har det varit vissa problem med att få brevlådorna att åldersverifiera det. Så vi kommer vara tvungna att sluta leverera till brevlådor så snabbt som möjligt. Men vi har ju redan idag dubbel åldersverifiering som utskottet efterfrågar på 60% av våra leveranser. De som går till boxar, utlämningsställen eller lämnas över direkt till våra konsumenter runt omkring i landet. Vad händer nu då? Ni överklagar, säger du? Vår försäljning av snus och nikotinportioner fortsätter som vanligt. Vi överklagar det här beslutet och det landar i förvaltningsrätt. Och där så får vi se hur länge den perioden kommer gå. Märk väl att det här är ingenting unikt för oss, utan den här tolkningsbiten pågår över hela Sverige. I varje kommun som gör egna tolkningar, i varje förvaltningsrätt som gör egna skrivningar, i varje kammarrätt som gör egna skrivningar. Så det är väldigt splittrad bild om vilket regelverk som gäller. Men vårt sätt att åldersverifiera var det sättet som vi faktiskt fick vårt tobakstillstånd på. Vår rätt att sälja tobaksvaror i Sverige. Så att många aktörer hamnar här och vi är en av dem. Om det nu skulle bli ett totalt stopp efter de här överklagandena, vad händer då? Ja, nummer ett är ju att tobaksprodukter som det här handlar ju bara om tobaksprodukter i Sverige. Och tobaksprodukterna idag i Sverige står ju för 20% av vår totala gruppomsättning. Försäljningen av tobak och tobaksnus minskar med 10% per år samtidigt som nikotinportionerna, det vita snuset som det också kallas, ökar med 40-50% per år. Så att effekterna kan ju hypotetiskt bli i slutändan att vi slutar sälja tobak. Men vi ska analysera den här utkomsten från utskottet och vi fokuserar på att göra vår röst hörd både i hur Stockholms stad hanterat den här frågan och sen så också om sakfrågan var och på bästa sätt en åldersverifiering kan ske. Ja, dagen har alltså präglats av Riksbankens räntebesked. Börsen svarade med en gäspning på förmiddagen och handlas nu svagt uppåt. Vi träffade Riksbankschef Erik Thedéen efter dagens presskonferens och frågade varför man guidar om att det eventuellt kan bli en 50-punkters sänkning senare i höst.
Ja, men det är den här osäkerheten om konjunkturen som jag skulle säga är ganska viktig, men det är också de samlade bedömningen på inflationsutsikterna. Det här ser lite svagare ut på konjunkturen. Internationellt ser det också lite svagare. Är det så att det här kommer så att säga, förstärkas, blir ytterligare svagt under hösten? Det är en sån faktor som vi måste titta på, och det skulle kunna tala för en större sänkning. Å andra sidan så skulle konjunkturen kunna ta sig lite mer, och då kanske vi inte hamnar där. Men vi flaggar för att det är ändå ett tecken på, det finns tecken på att ekonomin går svagare. Ja, vi ska hålla oss fast vid räntebeskedet alltså, och för att göra det så välkomnar jag Ulf Andersson, chefekonom på DNB, och Lena Sellgren, chefekonom på Business Sweden. Välkomna till studion. Mm, tack. Ja, Riksbanken sänker alltså räntan med 25 punkter, och man sänker också räntebanan, vilket var väntat. Men börja med en öppen fråga, rätt eller fel? Rätt. Rätt och, ja, och väntat. Rätt och väntat. Mm. Utveckla. Absolut. Jag tycker att det behövs ju en räntesänkning i ekonomin, och att också dra ner räntebanan nu tycker jag är rätt. Man ser ju en svagare konjunkturutveckling, man ser det på arbetsmarknaden, inflationsförväntningarna är väl förankrade, inflationen är nere, och Riksbanken signalerar ju tydligt nu att man känner sig komfortabel med att få ner inflationen till 2%-målet stabilt, och det är ju jätteviktigt. Sen nämner man ju det här såklart med att det finns risker i konjunkturen och även inflationen. Men jag tycker att det är helt rätt att gå ner, och jag tror att man kan också gå fram i en hyfsat snabb takt, säkert vid varje möte. Vi ska prata mer om den takten alldeles strax, men först Ulf, dina tankar spontant. Nej, jag tycker att det besked som kommer idag bekräftar ju det de har signalerat sedan de senaste mötena, att de har en avsikt att gå fortare fram och det möjlighet ges. Och den möjligheten har varit tydlig med inflation och utvecklingen på svensk ekonomi och även omvärlden. Så det var egentligen bara frågan hur mycket de skulle säga att de vill gå vidare. Det var ganska balanserat och tydligt det de avser att göra. Att gå fortare fram, men inte något förhastat. Vi håller oss till räntebanan, Ulf. Du sa i augusti att räntan kommer att bottna på 2,75%. Riksbanken tror att vi ska ner då till 2,4% nästa sommar. Vad tänker du om dina tankar i augusti jämfört med nu? Den sänkte vi ju rätt nyligen här, va? Till 2,50 då. Vi står och vägde mellan 2,50 och 2,75, och vi sa så här, vi inväntar mer data och vi inväntar ECB också, och sen får vi se vad som kommer därifrån. Och allt som kommit efter det beskedet i augusti, det pekar åt ett håll egentligen. Och då stod en revidering neråt och stoppar in en sänkning i november till. Riksbanken flaggar ju för att det kan bli en dubbelsänkning här redan under hösten. Varför gör man inte en dubbelsänkning redan nu? Ja, motivet var ju nu att man var nöjd med sin 25 punkters sänkning, men att man vill öppna upp för att om nu ekonomin försvagas mer än väntat, så vill man öppna upp för att då är man beredd att göra mer. Men det behovet var inte där just nu. Mm. Men vad ser ni för risker då om man öppnar upp för att det kan bli en 50 punkters sänkning? Så blir det inte det, om det blir en dubbelsänkning. Finns det en risk för besvikelse då? Ja, förvisso. Men med tanke på vad marknaden prisar igen nu, så blir det ändå besvikelse om de gör vad man ska säga. Men jag tror att Riksbanken är väldigt måna om att vara förutsägbar och tydlig. Och att gå då ut med en 50 punkters sänkning utan att ha ens flaggat för det tidigare, det skulle nog tas som en liten överraskning och en ovälkommen sådan som skulle undergräva deras förutsägbarhet. Så nu öppnar de för en möjlighet, även om de inte använder den. Jag kan lägga till, de tycker de argumenterar för det på ett bra sätt också, där man säger att det är fortsatt så att det är osäkerhet kring inflationsutvecklingen, kring konjunkturutvecklingen. Och där är ju tre punkter, blir det svagare utveckling i ekonomin och även då in på arbetsmarknaden, liksom att de här geopolitiska störningarna eller oron som finns där ute skulle utvecklas i helt fel riktning och pressa upp priser och inflation. Och sen kommer ju valutan in såklart. Så det lyfter man ju upp, och det måste man nog vara öppen för helt enkelt, hur det kommer att se ut. Och då säger man, blir det här sämre, då kan vi gå fram med en snabbare sänkning än vad man signalerar. Man säger ju ändå att 25 punkter är huvudprognosen och bedömningen. Och 25 punkter i varje möte, det är ändå ganska rask takt framöver. Hade de sänkt med 50 punkter nu och ECB inte sänker i oktober, då hade de varit 75 punkter före. Ända fram till december, och det tror jag är ganska mycket, att de vill undvika en sån stor skillnad
kanske skulle äventyra kronkursen lite väl mycket i onödan. Det är ju lätt att man gärna vill brasklappa med geopolitik och efter pandemin och Rysslands anfallskrig såklart. Men om vi håller oss lite vid inflationen då och hur hushållen mår. Erik Thedéen pratade mycket på presskonferensen om just hur energi och drivmedelspriserna då har gått ner väldigt mycket. Och att det gör att det lättar ju för hushållen naturligtvis då, även om det inte är inflationsmålet i sig, men hushållens köpkraft är ju naturligtvis påverkas ju av det. Vad ser ni för risker i att man övervärderar hushållens köpkraft? Säg att det blir en bister vinter och elpriset skjuter iväg till exempel. Eller att hushållen väntar med att börja konsumera. Ja, jag kan komma in där, för det är väl precis det som de flesta av oss analytiker fundera på, just i vilken utsträckning kommer hushållen att känna sig komfortabla med att börja konsumera mer? Eller är det kanske så att man sparar, precis som du nämnde här, att man kommer från ett antal kriser där man ser att det kan förändras väldigt snabbt. Det kan ju vara så att vi kommer se visst ökat sparande och inte få full kraft ut i konsumtionen. Sen kan man ju titta på Konjunkturinstitutets barometerindikator och se att hushållen har ändå en positiv syn på både sin egna ekonomi när de blickar framåt och svensk ekonomi. Men det är ju knäckfrågan lite. Jag tycker nog ändå det jag har hunnit titta på Riksbankens prognos, så är de, ligger de nog ganska bra ändå med sin bedömning med tanke på också vad de signalerar i sin räntebana. Kanske lite lågt möjligen i konsumtionen. Jag tror att det kommer en ganska stor effekt i hushållens plånböcker framöver. Vi ser ingen skäl att energipriserna ska sticka iväg uppåt utan hållas stabila, något lägre till och med kanske. Och med mycket lägre räntor och en stabil inflation så kommer det bli en stor skillnad. Och vad gäller frågan då om man konsumerar eller sparar detta, så tror väl jag att om du inte har en väldigt stark ekonomi från början så kommer i alla fall initialt merparten gå till sparande, till konsumtion, så uppdämt behov. Men över tiden sen så kommer förmodligen sparandekvoten öka igen. Men vi får ju också nästa år, 2025, det är ju en bit fram, men då får man ju på marginalen en liten skjuts också in av finanspolitiken. Och det är ju också sånt som kan motivera att du går snabbare fram och stöttar med penningpolitiken i nuläget. Kronan nämnde du, den har ju varit relativt stabil senaste tiden, inga stora rörelser efter räntebeskedet heller. Men hur ser ni på kronans framtid? Vi har en prognos på 11,80 på 12 månader. Och det som ligger bakom det är att vi har ju, dels har vi haft en utveckling sedan 2012 som varit en strukturell försämring av kronkursen. Men de sista 2, 3, 4 åren så har den varit också driven av andra saker. Vi har ju av och till har vi ett sparandeöverskott i Sverige som används väldigt mycket till att investera utomlands i euro och dollar. Då är det köp av dessa valutor och sälja kronan. Det blir kontinuerligt ett tryck på kronan åt det svagare hållet. Sen har vi haft väldigt stökiga marknader under lång tid nu och jag ser inte att det ska kanske förändras så mycket. Det är mycket som dyker upp här, bara ett presidentval här som är osäkert. Vi har här alla geopolitiska frågor. Vi har stor säkerhet i Europa och i Kina. Det är mycket som händer samtidigt. Så jag ser inte att det skulle bli en lugnare marknad framöver. Och lägger man ihop allt detta så ser inte jag egentligen vad det är som har förändrats från tidigare av de krafter som har tagit kronan till de nivåer vi är idag. Snarare då är det fortsatt tryck åt det svagare hållet. Och det tror jag då kommer vara också en hemsko för Riksbanken. För de har en prognos att den ska ner till KIX-index på 115. Vi har 125 ungefär nu. Och det är en ganska rejäl resa ner. Och om kronan inte går den vägen de har tänkt sig, då kan det spela stor roll för hur snabbt de kan gå fram också med sin penningpolitik. Lena, vad säger du? Nej, men absolut. Vi kanske mer ser att vi nog på marginalen i alla fall har en lite förstärkning av kronan. Men ändå att det går mer sidledes. Men det här har ju såklart betydelse för inflationen och vad vi importerar. Tänker man mot de olika ekonomierna så kommer vi ändå se en avmattning i den amerikanska ekonomin, sannolikt en mjuklandning. Men det kanske då om något talar för kronan. Euroområdet ser väl lite annorlunda ut. Sen har ju vi jättegoda förutsättningar
i den svenska ekonomin. Om vi tänker att nu räntorna går ner, vi har låg offentlig skuldsättning, vi kan gå in med finanspolitiska åtgärder. Vi har också disciplinerade parter på arbetsmarknaden, så vi sticker inte iväg med lönerna. Så att jag har en väldigt positiv syn framåt på Sverige och svensk ekonomi. Sen lite jobbigt för exportindustrin i basindustrin som gärna ser en svag krona. Vi ska faktiskt blicka ut i den globala ekonomin, men precis strax innan vi gör det så du nämnde USA-valet här, Ulf. Och nästa räntebesked kommer ju dagen efter valet. Erik Thedéen fick en fråga på presskonferensen om just det här. Om det i sig påverkar Riksbankens tankar kring räntan framåt. Det gjorde det inte, sa han. Håller ni med? Borde han kanske göra det? Jag tror att de funderar ganska mycket på det här. De skriver det också i sina överväganden. Och det är första gången jag har sett det, att det är stor osäkerhet kring den ekonomiska politiska utvecklingen globalt i Europa och USA. Exakt. Och det har jag inte sett tidigare. Och det är något som vi har flaggat för. Och bland annat då, amerikanska valet är ju en sådan sak, beroende på om det är Biden eller Harris som kommer ut som segrare, och också hur resultatet blir i kongressen. Så kan det bli ganska stora olika former på ekonomisk politik framöver. Och vi har ju lagt in så mycket som 50 punkter skillnad på inflation och räntor, beroende på vem det är som vinner. För han har en aggressiv politik, Trump, och om han får föra den fullt ut med stark protektionism, begränsad invandring och stora skattelättnader, så kommer vi märka skillnader som kommer vara inflationsdrivande på ett annat sätt än om Harris skulle vinna. Men sedan är det alltid så här att de säger mycket. Sen brukar verkligheten bli någonstans mitt emellan. Så vi får se om... Men ändå, om det är någon skillnad så är det väl till åt högre inflation och högre räntor i USA och därmed globalt sett också om Trump vinner. Världsekonomin står och stampar och tar inte riktigt fart trots att inflationen faller tillbaka ner mot målen och styrräntorna är på väg ner. Så skriver du, Lena, i en färsk rapport, släpps idag. Vi har konstaterat att Sverige står sig ganska bra. Vi har fått upp en liten graf här över resten av världen. Vart ser du orosmål någonstans på kartan? Jag ser kanske inte jättestora orosmoln, men om man tänker först då i att vi valde att det här måttlig global tillväxten så stampa, så visst på marginalen kommer vi kanske få lite mer kraft, men det kommer inte synas direkt på globala tillväxttalen. Men som man ser på den här bilden så är det ju stora skillnader. Det ser ganska splittrat ut om man tittar ut i världen, där USA, Nordamerika mattas av, mjuklandning. Europa tar lite mer fart under prognosperioden fram till 2026. Sen borta i Asien så har vi ju Kina som tynger. Så det går kanske sidledes i år, men nästa år så ser vi ju en långsam avmattning i regionen. Sen finns det ju marknader som man också kan se på den här kartbilden, Indien, som har en jättehög och ganska stabil tillväxt. Och sen andra ekonomier, råvaruintensiva, som utvecklas hyggligt. Så orosmålen kanske ändå är då, om vi håller det till USA, Kina. Vad händer i USA? Hur mattas det av? Presidentvalet var vi inne på här. Sen kanske man inte ska överdramatisera presidentvalet, men det kommer ju få konsekvenser helt klart globalt. Och sen har vi Kina som vi sätter en del frågetecken kring. Hur ska man ställa om den här ekonomin till mer konsumtionsdriven när man sitter med hög belåningsgrad, deppiga hushåll och fastighetsmarknad som är ganska knackig och dessutom en överkapacitet som är extremt besvärande för landet. Befolkningstillväxt. Och befolkningstillväxten som är på sluttande plan och föder inga barn och kapital som säkras upp utanför landet också. Vilka frågetecken ser du i Kinas ekonomi, Ulf? Det är lite grann det vi är inne på, att man har en svag inhemsk efterfrågan, men ett behov att bygga upp sin industrisektor. Och man har inte avsättning för det här på exportmarknaden längre på sätt som man önskar att man hade, av olika skäl då. Och det här är ju high-tech-produkter och det finns inte en efterfrågan i USA och Europa av geopolitiska skäl på de här produkterna. Och då blir det en hög kvar i Kina helt enkelt. Och det är inte bara elbilar, utan det är mycket sådana här dual purpose-produkter också som kan användas för civilt och militärt. Och det blir svårare för kineserna att få ut detta. Men de måste producera det och hålla tillverkningen igång, för att det här är något som de vill bygga sin ekonomi på framöver. Och också ur deras perspektiv ett säkerhetspolitiskt tänkande, att det här måste vi ha. Så där har man en utmaning.
Vi såg igår svenska gruvföretag rusa på börsen efter det att det här gigantiska kinesiska stödpaketet lanserades natt till tisdagen. Man vill upp till 5% tillväxt, största paketet på 20 år. Kommer det hjälpa på något sätt? Ja, alltså om Kina vill få upp sin tillväxt, och det har de ju som mål, omkring 5%, så kan man säkert lyckas med det. Man har i alla fall gjort det tidigare i de siffror vi fått ta del av. Men det är klart att nu finns det väldigt stora frågetecken i liksom det underliggande, att hur långt kommer man ändå med sin både penning, finanspolitik och de här paketen. Så definitivt frågetecken. Sen ska man ju komma ihåg att det är ju inte så från svensk perspektiv, europeiska företag. Vi på Business Sweden gör affärsklimatstudier. Vi ser ju inte i någon större utsträckning att företag lämnar marknaden. Men du måste hantera den kinesiska marknaden på ett lite annat sätt än vad man har gjort tidigare. Men just det här som kommer i geopolitiken och det som används både civilt och militärt. Avslutningsvis så ska jag sno en fråga ifrån Börsmorgon här. Vi hade tre musketörer i studion som fick frågan om... Jag tänker, vi har ju Northvolt vasslade i 1600 personer i måndags. Vi såg en rad vinstvarningar förra veckan. Så att, helt kort, hur mår svensk ekonomi egentligen, Lena? Jag skulle säga att svensk ekonomi underliggande mår bra. Vi har ju en stark arbetsmarknad, disciplinerade parter. Sen har arbetslösheten stuckit iväg lite nu. Den är alldeles för hög av strukturella skäl. Men vi har företag som är jättefint positionerade för digitala, gröna omställningen. Försvar är vi starka i. Vår export har utvecklats väl, kommer dämpas lite till följd av svagare global efterfrågan. Och sen kommer vi ju se rätt ordentliga effekter in när nu räntan går ner och konsumtion och även investeringar kommer sticka iväg. Så de två kommande åren kommer det se bra ut för svensk ekonomi. Samma fråga till dig, Ulf. Hur mår svensk ekonomi? Ja, just för stunden så är vi lite så här dämpat då. Men jag tror att vi kommer komma tillbaka ganska fort nästa år. Och vi gick in i den här perioden med ganska bra förhållanden i svensk ekonomi. Vi har sunda statsfinanser, vi har en bra löneutvecklingsnivå, vi har liksom en innovationskultur i Sverige, bra investeringsklimat. Och jag tror vi kommer tillbaka dit ganska fort, givet då att här lågkonjunkturen inte fördjupas eller sätter sig också. Men så ska man ju se positivt, tycker jag, på en mild och kort lågkonjunktur. Det brukar faktiskt att ställa bort en del som har byggts upp också under en långvarig, starkt dopad högkonjunktur också. Så det finns en uppsida också med att vi går igenom den här perioden som vi har nu. Bara vi kommer tillbaka, och det tror jag att vi gör. Lena. Det behövs också modiga politiker. Vi behöver tre saker på plats. Vi behöver säkra upp så vi har både fysisk digital infrastruktur, energiförsörjning, förnybar prisvärd energi och kompetensförsörjningen. Om vi gör det tror jag det kommer gå jättebra för oss. Stort tack Lena och Ulf för att ni var med oss här i studion och delade med er av era tankar om svensk ekonomi, räntebanor och annat. Vi ska fortsätta på samma spår faktiskt, för den tyska ekonomin har ju varit fokus senaste veckan efter det att Mercedes vinstvarnade i fredags till exempel. DI:s Noel Hermansson har kikat närmare på hur det egentligen står till i Europas största ekonomi. Eftersom bilindustrin är så stor i Tyskland så påverkar ju det tyska ekonomi väldigt, väldigt mycket, och det kommer också spela över på de andra ekonomierna. Vinstvarningar, sänkta mål och ras på börsen har präglat den senaste tiden för europeiska biljättar. Nyligen släpptes de svagaste PMI-siffrorna för det senaste året inom den tyska industrin, samtidigt som konkurrenshotet från Kina växer sig allt starkare. Tysklands bilindustri har byggt sin framgång med att vara otroligt skickliga på att tillverka förbränningsmotorer. Med allt från högprestanda bilar men också till väldigt bränsleekonomiska bilar. Och där har Kina aldrig kunnat konkurrera och kommer troligen aldrig kunna konkurrera. Det har man fattat i Kina, vilket innebär att man har satsat stenhårt på elbilar. Och så att introduktion av elbilar i bilmarknaden generellt sett har gjort att konkurrensfördelarna i Tyskland i stor utsträckning har försvunnit. Problemen är störst för Europas största biltillverkare, Volkswagen. Fordonsjätten överväger för första gången att stänga fabriker i hemlandet. Och dessutom har man sagt upp avtal om anställningsskydd med facket. Krisen gör sig påmind även här i Sverige, då Volkswagen är storägare i Northvolt. Risken att läget försämras framöver
är överhängande. Den stora allvarliga situationen för tysk bilindustri, det är att de förändrade emissionskraven nästa år förutsätter att vi har ungefär 22% andel elbilar av totalförsäljningen i Europa. Nu ligger vi någonstans runt 12%. Och i Tysklands fall, varför är det här viktigt? Jo, för att de tillverkar en stor andel bensin- och dieselmotorer där man har väldigt höga utsläpp, vilket innebär att man måste ha en högre andel elbilar för att kunna möta kraven. Annars riskerar man ordentliga böter. När det kommer till elbilsförsäljningen går Tyskland mot strömmen. Till skillnad mot andra marknader minskar försäljningen i Europas största ekonomi. Diagrammet visar nyregistrerade bilar i Tyskland under augusti månad 2023, där det ljusröda representerar elbilar. Ett år senare har andelen minskat från över 30% till knappt 14%. Problematiken har växt sedan landet slutade subventionera elbilar. Vi har vissa elbilsubventioner i andra länder, så att det är egentligen Tyskland som behöver steppa upp. Tyskland behöver elbilsubventioner nästa år och sen så behöver vi ett lägre ränta för att få upp efterfrågan. Om och hur den tyska industrin kommer att återhämta sig återstår att se. USA-valet om drygt en månad blir nästa avgörande händelse som kan ge stora effekter på hela Europas ekonomi. Trump har ju sagt att om han vinner så kommer han att öka tullarna. Exporten kan ju drabbas negativt och tysk bilexport. USA är en viktig handelspartner för Tyskland, så då kan ju det påverka ekonomin negativt i Tyskland. Och det kan ju i sin tur påverka andra ekonomier i Europa negativt som exporterar till Tyskland. Storbolagsindex OMX30 toppades av Nibe som fortsätter upp efter gårdagens besked om subventionerade luftvärmepumpar på den tyska marknaden. Igår var Nibe upp 5% och idag 6%. Försvarsbolaget Saab som rasade 9% i tisdags finns i toppen av indexet, upp 3,3% efter tisdagens också upp igår. I botten av index hittar vi Electrolux ned drygt 2% till 96 kronor efter att Barclays Capital upprepat sin rekommendation under vikt, men höjt viktkursen till 87 från 83 kronor. Och gårdagens rus Powercell fortsätter upp 13% efter att ha lyft tvåsiffrigt på tisdagens nyhet om en order värd cirka 165 miljoner kronor. Vi noterar också att Swedbanks tidigare vd Birgit Bonnesen bryter tystnaden för första gången sedan domen för 2 veckor sedan. Bonnesen dömdes för grovt svindleri till fängelse i 1 år och 3 månader. Hon säger till Dagens Juridik: "Jag accepterar inte att bli dömd för något jag inte har gjort." Det är dags för rus och ras. Vi börjar med raset Truecaller som tappar rejält 10%, 12 som mest idag. Det här efter att två storägare i samtalsidentifieringsbolaget genomfört försäljningen av 15 miljoner aktier. Priset i affären motsvarar en rabatt på drygt 8% från gårdagens stängningskurs. DI:s analytiker Jonathan Axelsson var i studion tidigare idag. Nej, men det är väl en rent tekniskt också att placingen sattes till 38 kronor här och det är en rabatt på 8% drygt. Nu faller den lite mer än så och det kan man ju spekulera i varför, men jag tycker väl själv kanske att oron kring det här är lite överdriven. Mm. Men du, är det köpläge nu då kanske? Ja, jag tycker nästan det om man tror på Truecallers fundamenta och inte oroa så mycket av det här bruset om att Indien själva då som en stor marknad för Truecaller ska slå ner på spam-samtal och göra någon superapp själva. Men det tror kanske inte riktigt jag att de har kapacitet att göra. Ja, om man tittar på Truecallers historia då, historiskt är det inte helt ovanligt i bolaget med aktieägare som säljer så att säga. Om du bara kan ge oss lite bakgrund. Nej, men det har ju varit i fokus sedan dag ett i Truecaller. Det var ju också därför kanske flera tidningar sådär rekommenderat att inte teckna aktien när de kom till börsen, just för att det fanns det här stora överhänget från venture capital och riskkapitalbolag. Och det har ju varit försäljningar hela vägen och det har ju klart tyngt aktien, men
Samtidigt så blir det ju kanske bättre och bättre då i och med att de försvinner på en pö. Storägarna då, eller grundarna har ju hela tiden legat still, så det är en positiv signal tycker jag. Ja, för när de börjar sälja, då drar du öronen åt dig? Ja, både och. Jag menar, de ska väl också få sälja någon dag. Nu är väl deras innehav värt 1 miljard var, tror jag. Som mest var det väl uppe i 3 miljarder. Så jag tror inte de är så sugna på kanske att göra det nu. Men när den kommer upp i de nivåerna de var, så kanske de med all rätt kan sälja av lite. Men sett till historien då, om vi blickar framåt, så kan man räkna med att fler aktieägare kommer att sälja sina innehav, men det oroas du inte över? Nej, det kommer säkert flera av de här som sålde idag inom närmsta året. De kanske till och med är ute ur aktien om ett år. Men det är nog bara liksom tillfällig kurspress som jag ser det. Mm. Vad kan man säga om de här två storägarna som sålde här nu då? Ja, men de har ju varit med i Truecaller innan IPO:n och de här Clanny Perkins är ju ja, väl renommerade för att ha varit inne i Amazon, Google och sådana bolag liksom, väldigt tidigt och har gjort exits. Och de här bolagen finns ju kvar än. De har inte gått under. Mm. Rusar gör däremot Billerud hela 7% efter att DNB Markets höjt riktkursen för pappers- och förpackningsmaterialet till 150 kronor från 145 och rekommendationen köp upprepas. Det är en händelserik dag imorgon. Imorgon mitt i bland annat en tung rapport på morgonen och viktiga makrosiffror. Helena Johannes Magnusson har koll på agendan. På torsdag är det dags för H&M att rapportera och det här blir Daniel Hervés andra rapport sedan han tillträdde på vd-posten. H&M har ju ett mål om en rörelsemarginal på 10% på helårsbasis 2024. Och nu är det upp till bevis alltså om bolaget ska lyckas nå det här målet. I den senaste rapporten så redovisade bolaget en ökad försäljning, men bolaget missade förväntningarna. Hervé sa då att inköpspriset gjort det mer utmanande för bolaget att nå sitt mål. Och för att nå dit så framhöll han vikten av en försäljningstillväxt nu i det andra halvåret. Häromveckan så kom ju konkurrenten Inditex med rapport som bland annat då äger Zara. Där de ökade försäljningen något och aktien belönades med en uppgång. H&M däremot, de har handlats ner under de 3 senaste månaderna som ni kan se här. Men i veckan så har både HSBC och Deutsche Bank höjt sina riktkurser för H&M. Så marknaden tycks höja förväntan. Ja, vi får även Konjunkturinstitutets barometer för september. Här så kan vi se utvecklingen under de senaste åren. Och 100 motsvarar då alltså ett normalläge i konjunkturen. Senast kom barometern in på 94,7, vilket var en svag nedgång från månaden innan. Barometern för industri- och byggsektorn steg medan tjänstesektorn och detaljhandeln tyngde. Trots att indikatorn för detaljhandeln backade så är det den enda som ligger över gränsen på 100, vilket är det normala alltså. KI kommer även med sin konjunkturprognos på torsdag. Och apropå konjunktur så är det dags för Schweiz centralbank att lämna räntebesked. Centralbanken som brukar gå sin egen väg och ibland överraska marknaden, de sänkte sin ränta i juni till 1,25%. Och nu väntar sig marknaden ytterligare en sänkning med 25 punkter, ner till 1% alltså. Ja, på hemmaplan då har Telia kapitalmarknadsdag, vilket blir då bolagets nya vd Patrik Hofbauers första kapdag sedan han tillträdde i februari. I början av september så gick ju bolaget ut med ett stort sparprogram och beräknas spara Telia 1,5 miljarder kronor om året. Samtidigt som man då varslade 3000 anställda, varav närmare hälften i Sverige. Sparprogrammet är ju det största omställningen som bolaget har gjort på väldigt många år. Och kanske får vi ytterligare nyheter från bolaget under torsdagen. Det var allt från Börskoll idag. Missa inte Börsmorgon imorgon bitti 08:45. Tack för att ni tittar.